Välkomna till Svenska Läkaresällskapet levnadsvaneprojekt Stark för kirurgi och stark för livet som nu arrangerar andra delen av ett webbmöte om alkoholfri operation. Det första mötet ägde rum 18 november och jag ska strax dra take home messages från det mötet. Den här gången kommer jag att få del av vårdprogram ifrån Stockholm och ifrån Skåne. Och också ta del av erfarenheter om patient och personalens upplevelser av samtal om samtalen inför alkohol inför operation. Sven Wåhlin, Beroendecentrum, ska också prata med om hur vi hanterar den beroende patienten. Ska strax ta fram bilder härifrån. Okej. Här, håll er så ska ni på några minuter få se vad vi gjorde den första gången för de som inte var med. Okej. Svensken dricker i den vuxna befolkningen 91 flaskor vin per år eller motsvarande 8,7 liter ren alkohol. Och 15% eller var sjunde person är riskbrukare. Riskbruk är vanligast i välbärgade stadsdelar, om man nu trodde något annat. Hannes Sundsund pratade om ökade risker vid högkonsumtion. Det här rör sig om att alkohol medför kliniskt relevant riskökning. Risk är korrelerat till aktuellt bruk. Det kan vi mena konsumtionen senaste veckor. Det är med Audit C som är mycket använt. Det är inte bra korrelerat till aktuellt bruk. Eliasen gjorde 2013 en systematic review. 55 studier, mer än 2 standardglas per dag medförde en riskökning på 56%. Infektioner, sårkomplikationer, lungkomplikationer och vid visat högkonsumtion, ökad mortalitet. Flera samtidiga ohälsosamma levnadsvanor adderar risk. Och om interventioner. En intervention bör innefatta alkoholstopp, inte bara reduktion. Intensiv intervention, patientutbildning, minst 4 veckoträffar, farmakologiskt stöd och motiverande stöd. En intensiv intervention som har effekt. Okay. Svenska Läkaresällskapet gjorde 2015 och i år en enkät till verksamhetschefer i ortopedi, gynekologi, kirurgi där vi frågade om hur man hanterade levnadsvanor inför operation. Och mycket har hänt när det gäller alkohol på senaste 5 åren. 2015 så hade en fjärdedel ett vårdprogram om alkohol inför operation och nu är dagens siffra 2/3. 2015 var det 14% som erbjöd någon form av stöd till patienterna för att åstadkomma alkoholfrihet inför operation och idag är det hälften. Låg konsumtion då, har det någon betydelse? Det finns inte studier som visar det här, men när man tittar på biologin bakom så konstaterar Sven Wåhlin alkohol och nedbrytningsprodukt, särskilt acetaldehyd, ger omfattande system- och organeffekter. Någon nedre gräns för den här negativa påverkan vet man inte. Det ger nedsatt infektionsförsvar. Okej. Börje Gustafsson, chefläkare Löv, pratat om patienträttigheter och informationens skyldigheter att ge information. Det vi pratar om patientsäkerhet och det kräver ett systematiskt arbete. Och riktigt hur man ska definiera vad man är skyldig att göra eller inte är inte lika klart, utan det är det som är standard inom professionen. Sådär. Precis som rökfri kirurgi standard så är då alkohol på väg in. Patienten ska vara välinformerad och delaktig i vården.
Finns underlag för att ändra rådgivande samtal till kvalificerat rådgivande samtal? Ja, erfarenheterna från det som Hanne Tönnesen redovisade är ju att det ser ut som att den intensiva interventionen är det som har bäst evidens. De flesta ändrar ändå ganska lätt på alkoholbruk. I diskussionen så uppkom också den här frågan om att vi kränker patientens integritet när vi förhör oss om hur alkoholkonsumtionen ser ut. Men hur är det? Finns det patientacceptans för samtal om alkohol inför operation? Det kommer vi att få höra mer om idag. Så där. Och med det här så lämnar jag nu ordet till Åsa Thurfjell som är specialistsakkunnig i hälsofrämjande arbete i Region Stockholm som ska berätta om deras vårdprogram och hur de arbetar. Varsågod Åsa. Tackar. Då ska vi se, då ska jag dela mina bilder bara. Ska vi se om ni ser. Ja. Jag ser bra. Härligt. Ja, god eftermiddag. Tack för att jag fick komma hit och berätta hur vi i Region Stockholm har jobbat med vårt vårdprogram vad gäller just där alkoholfri operation finns in i och lite grann om den patientinformation och stöden till personal som vi har utarbetat. Jag jobbar som specialist i allmänmedicin och också SPESAC i hälsofrämjande arbete och sen är jag också vår region, Region Stockholm-Gotlands representant i en Levansvanor. Det vårdprogrammet då som vi tog fram, det var en revidering av tidigare vårdprogram och det spänner över hela levnadsvaneområdet. Det kom förra året och det bygger naturligtvis då på de nationella riktlinjerna som kom 2018. Det här vårdprogrammet kan man hitta och allt material som jag nämner kan man hitta på vårdgivarguiden. Processen då när vi tog fram det här vårdprogrammet var att vi hade en författargrupp som hade kompetens med alkohol men också att vi tog in folk som hade kompetens om alkohol. Och då är det bland annat Sven Bolin som är här idag som har varit väldigt aktiv i det här vårdprogrammet. Men också Peter Allebäck från Centrum för epidemiologi och samhällsmedicin och Sven Andreasson från Riddargatan 1. Och precis som med alla regionens vårdprogram när de är reviderade eller nya så gick det här också då på remiss till regionens kunskapsstyrningsorganisation. Och det som då väckte liksom frågor och lite så här frågeställning var just om det här med alkoholfri operation. Det var det som liksom levde kvar efteråt i diskussionerna och där man var undrad lite grann över den evidensen och så. Så då kom det ett krav på att vi skulle tydliggöra evidensen, att man verkligen är tydlig med det i vårdprogrammet. Och också att vi skulle ha ett konsensusmöte med opererande specialiteter för att gå vidare då. Vi hade också redan innan det här kravet på konsensusmötet börjat en involvering med opererande specialiteter och så. Sen när väl vårdprogrammet var klart, då handlade det om att infoga de här rekommendationerna i andra vårdprogram som ju då till exempel för andra kirurgiska saker till exempel och så att det kommer på rätt ställe. Men vi har också lämnat in det i vår kloka lista i VIS som är beslutsstödet för primärvården men också i en webbutbildning om levnadsvanor och naturligtvis i fortbildningsinsatser. Och det här är ju en viktig del tänker jag när man har tagit fram någonting som ska in i andra saker. Att man måste hela tiden tänka på hur förs det vidare till andra vårdprogram till exempel och andra beslutsstöd och så. Det får ju liksom inte hänga åt sidan om. Så här då har vi skrivit i vårt regionala vårdprogram. Och här då för att vara tydlig i vårdprogrammet. Så har vi skrivit att högkonsumenter har en klart förhöjd risk att drabbas av komplikationer och att gränsen går att en cut-off där med över 2 standardglas per dag. Och sen här var en mening som vi liksom förtydligade att det var några studier som visade att intensivt stöd med nykterhet som mål då reducerade riskerna. Att det liksom inte är... Ja, det kan ju indikera att det liksom inte är så många studier ännu.
i hela vårdprogrammet så hade vi också tagit med den här rapporten som handlar om alkoholkonsumtion och risknivåer, där man ju pratar om att det finns ingen säker nedre gräns. Så då hade vi ett avsnitt om det även här. Och där vi då påtalar att alkoholkonsumtion även under riskbruksnivån kan ge organeffekter, precis som Sven Wollin berättade på förra webbinariet. Men det vi också då kompletterade med här, det var att det inte då hade gjorts några kliniska studier som visar att det ger mer komplikationer. Och på så vis så tyckte vi att vi var väldigt tydliga i vår skrivning. Sen kopplade det ner då i liksom, ja, men vilka råd kan vi ge? Då landade vi i att vi tyckte att alla patienter som ska opereras ska få information om att alkohol kan påverka organen i samband med, och det kan påverka viktiga funktioner då. Att vi valde att alla skulle få information och inte bara de med riskbruk, det är ju också därför att det kan vara svårt att hitta personer, de som har riskbruk, och att det är egentligen patienten själv ju som vet hur mycket han eller hon dricker. Så den informationen tyckte vi skulle finnas till alla. Och den andra delen där då är att om med sen då med riskbruk, att då bör vi erbjuda rådgivande samtal, eftersom att det är där som vi måste vara mer aktiva och mer på tå, att erbjuda ett rådgivande samtal. Och det här kanske då så småningom kan bli ett kvalificerat rådgivande samtal istället då, baserat på den nya evidensen. Men så här skrev vi då i alla fall. Så det här är ju väldigt i linje med riktlinjerna. Och för de personer då som har lägre konsumtion, då tryckte vi på att då bör man informeras om att det inte finns någon säker känd nedre gräns för riskfritt intag, och att man därför då rekommenderas alkoholuppehåll. Och det här kan man säga då, det är ju, kan ju vara omdiskuterat hur, om det här är rätt eller fel eller inte, att ta med dem med lägre konsumtion. Men vi tycker väl att det är någon form av säkerhets, alltså försiktighetsåtgärd. Och att eftersom att vi har den här informationen om att det finns ingen säker, så tänker vi att det är liksom dumt att lämna ut den här informationen för patienten. Sen får ju patienten själv bestämma hur han eller hon gör. Och att man tydliggör att det här handlar bara om ett egentligen enkelt råd. Det handlar inte om att man behöver här sätta in rådgivande samtal. Mm. Och sen har vi tagit fram en patientinformationsbroschyr om rökning och alkohol. Vi har ingen om de andra levnadsvanorna. Och här satte vi faktiskt gränsen för hur länge man då skulle alkoholuppehåll och rökning med minst 4 veckor för båda två. Även om det står 4-8 veckor. Och det var egentligen det här liksom enkelheten i en budskap, att det kan handla om att det blir minst 4 veckor på båda. Även om det där då kan bli en glidning. Men allt, det blir också liksom en avvägning lite grann när man ska kommunicera ut ett enkelt budskap. Och även här då att man beskriver att vi liksom vet inte den säkra nedre gränsen. Och sen förstås ett litet avsnitt om var patienterna kan få stöd någonstans. Sen har vi gjort en personalinformation som jag tror är väldigt värdefull, som handlar om lite så här stöd till när man faktiskt ska sitta och ha de här samtalen till oss personal. Och några av de frågorna som vi har behandlat i den här häftet är varför alkoholfri operation är viktigt och om det spelar någon roll då hur mycket man dricker. Lite grann hur man kan prata med patienten om alkohol i samband med operation och vad patienten kan få stöd. Men också det här som förra webbinariet handlade om. Vad händer om patienten inte kan eller vill sluta? Det här att liksom man har ingen rätt att neka någon en operation. Däremot kan det handla om en riskvärdering då med risk och nytta om man ska göra en operation. Mm. Och det här hittas som sagt på vårdgivarguiden båda två. Sen har vi fått in den i webbutbildningen om levnadsvanorna. Den här kan man hitta även om man inte jobbar i vår region på Lärtorget. Det här är egentligen en webbutbildning som först togs fram av Skåne och sen har den reviderats av Västra Götaland och sen har Region Stockholm också reviderat den och gjort den. Mm. I kloka listan har vi också med det här med levnadsvanor och med alkoholfri operation. Och dels har vi ett inledande kapitel som generellt sett beskriver hur levnadsvanorna kan påverka behandling och hälsan. Och
Där beskriver vi då vuxna, en av de här riskgrupperna då, som ska opereras och vilka rådgivningsnivåer som gäller då vid rökning och missbruk av alkohol. Och sen finns det under den diagnosspecifika delen då, inför planerad anestesioperation, så finns det också med. Det finns också förstås i de uppdrag som både är för husläkarmottagningar och sjukhus. Och vi på husläkarmottagningen ska ju förstås uppmärksamma personer och sen erbjuda åtgärd enligt det regionala vårdprogrammet. Och vi har tryckt på att sjukhusen ska arbeta systematiskt utifrån en lokal rutin att integrera rök- och alkoholfrihet i samband med operation. Och vi försöker betona att om man inte kan ge åtgärden själv eller på den egna enheten, så då hänvisar man ju förstås. Sen tycker vi att det är väldigt värdefullt med de initiativ som har nu kommit ifrån nationella kunskapsstyrningen, där det håller nu på att tas fram ett nationellt vårdprogram för levnadsvanor, där ju då rök- och alkoholfri operation kommer vara med. Och där har man ju tagit del av alla regionala vårdprogram, inklusive Stockholm då, för att ta fram en nationell. Och det här tror jag är liksom inte en dag för tidigt. Det här är oerhört bra. Och just i en sån här fråga som kan vara lite kontroversiell, även om det hänt mycket saker som ju enkäten visade som SLS hade gjort. Och också då alla de här vårdförloppen som kommer komma nu. Till exempel vårdförlopp kring höftledsartros. Där ju ett vårdförlopp kan vara allt ifrån, eller liksom ett helt vårdförlopp är allt ifrån förebygga, utreda, behandla, dokumentera och följa upp. Där ju också då levnadsvanorna nu kommer komma in som ett generiskt vårdförlopp för att man sen då ska kunna docka in. Och det här kommer ju också vara en bra hjälp att hela tiden få den här påminnelsen om levnadsvanorna i olika delar, även inför operation då. Ja, det var det från Stockholm. Ni får gärna, jag tror att vi har några minuter för frågor. Om ni har några frågor eller kommentarer. Ja, vi har det. Har Malin bevakat chatten? Har vi fått in några frågor från chatten? Jag kan inte se någon fråga i chatten just nu. Nej. Men det får gärna fylla på sig. Mm. Precis. Okej. Okay. Jag har ju inte direkt så mycket frågor. Jag tycker att det som du har redovisat är väldigt tydligt. Jag kan konstatera att den här personalutbildningen som ni har, den ligger som länk på Läkaresällskapets hemsida. Ja. Vi har ju försökt att inventera lite grann, var hittar vi en bra personalutbildning? Mm. Ni får väl ta en medalj där istället. Då. Ja. Det är ju, vissa delar är det ju så att det har saknats både patientinformation och personalinformation i olika regioner. Alla har inte kommit lika långt som vi har gjort. Så jag tror att det här att vi kan få det här nationellt nu tror jag är väldigt, väldigt värdefullt. Därför att går man in så ser man att det är, precis som du säger, att det ser väldigt olika ut i regionerna och det blir liksom inte en jämlik vård. Jag tycker att det är oerhört viktigt. Sen, det är spännande det här vad som blir liksom vad man kanske ifrågasätter då, att den här gången var det alkoholfri operation som blev lite grann den här heta degen som man var tvungen att stöta och blöta för att faktiskt att det var ganska bra, även om det är ju alltid lite jobbigt att men vadå, varför köper man inte alla rekommendationer på en gång och sådär, men det blir också att man får stöta och blöta, hur ska man kommunicera ut det här, så att det är bra i sig tror jag i processen. Okej, om vi inte har fått några frågor på chatten, är det fortfarande så? Nej. Okej, det var tydligen väldigt entydigt. Tack så mycket, Åsa. Då ska vi släppa in Susanne Var Lauridsen som ska prata om erfarenheter omkring rök- och alkoholfri intervention vid radikal cystektomi. Någonting som jag tror är också en titel på hennes avhandling för några år tillbaka sen. Stämmer det, Susanne? Okay, we can see. Okay, now I think I'm unmuted. And yes, you're right, this was part of my thesis back in 2017. Okay, yes, first of all, I'd like to say thank you for inviting me to
participate in this seminar. I think it's a very good initiative that we actually could do within Denmark too. We have too little focus on alcohol and surgery. What I'm going to present today is the results from the qualitative study on bladder cancers patients' experience of an intensive smoking and alcohol cessation intervention. I work at the urology department at the Copenhagen University Hospital, and I'm also affiliated with the WHO Center, where I do research in lifestyle interventions in relation to surgery. So the presentation today is based on data from the randomized controlled trial, which was part of my PhD, where we evaluated the effect of an intensive smoking and alcohol cessation intervention shortly before and 5 weeks after major bladder cancer surgery, and the primary outcome of interest for postoperative complications. We're just about doing the analysis, so the publication will be ready in the beginning of 2021. And to this randomized controlled trial, we nested a qualitative study. It is well known that cancer survivors are interested in lifestyle interventions, but still, we actually know very little about how these cancer patients experience interventions in relation to surgery. So therefore, the aim of the qualitative study was to explore how bladder cancer patients experienced a perioperative smoking and alcohol cessation intervention in relation to radical cystectomy. The data that I'm going to present today is from patients who participated in both smoking and alcohol cessation, but I believe that the results reflects the experience of changing lifestyle more than it reflects what kind of lifestyle the patient changed. So patients in the intervention group that was invited into the qualitative study had 5 meetings in 6 weeks. The meetings were manual based and it followed the validated gold standard program. To deal with withdrawal symptoms, patients received pharmaceutical support. They all received a logbook to write down use of both pharmaceutical support and also alcohol and smoking free days. The patient education in the gold standard program followed the principles of motivational interviewing, balanced decision-making, and the model stages of change. At the first meeting with the patient that was before admission to hospital, we drew on a smoking and alcohol profile, and we investigated the motivation, ambivalences, and reflections on quitting smoking or alcohol drinking. At the second meeting, we addressed dependence, withdrawal symptoms. The third meeting, relapse prevention and high-risk situations. And then the fourth and the fifth meetings, we discussed benefits by smoking alcohol cessation, and that was both in the short and in the long term. And we discussed alcohol drinking, and the patients were recommended to follow national guidelines. In the qualitative study, we conducted 11 in-depth interviews with patients from the intervention group in the stop-up study. We used a semi-structured interview guide. The sampling strategy was purposeful to ensure we had patients from the different interventions and also both patients that succeeded and failed in staying abstinent during the intervention period. Data was collected until saturation and all interviews were transcribed and data was managed in the software program in Vivo. The coded data was used to generate potential themes and the analysis followed a step in the thematic step network analysis. And I'll just give you an example of this later. The patient characteristics, mean age was 58 and mean pack years among the smoking patients were 43. So they are really heavy smokers. 6 of the patients participated in the smoking cessation intervention, 3 in the alcohol cessation intervention and 2 in both smoking and alcohol cessation intervention. After the 6-week intervention, 8 of the patients were still abstinent and 3 were not. This is how the network analysis looked, and I'm not going to go into depth with this, but you can see the network for one of the 2 identified themes, and the network shows the different elements mentioned by the patients and reflects common patterns in their experiences. And I'm going to elaborate a little on this on the next slide. Because the results from the study was that we identified 2 global themes, and the first one explained the participants' experience of participating in the smoking and alcohol cessation intervention. And this we present as smoking and alcohol cessation intervention is experienced as an integral part of radical cystectomy. The operation was the most important issue for the participants. And in this context, the smoking alcohol intervention became a minor part
or just a part of preparing for surgery. And these are two quotes from the patients. One of them stated, "I haven't seen it as though I had to do two things." And another one said, "It wasn't harder because I had to quit smoking and have the surgery at the same time." This also means that the participants did not experience the intervention as a burden or something extra they had to do. It also meant that because surgery was not the most important thing, all meetings had to be planned in connection with visits in the urology clinic. They were not willing to spend more time to come for additional visits in the clinic. The other global term that we identified and that captured the participants' experience of the time after surgery, we called returning to everyday life, was a barrier for continued smoking cessation and alcohol reduction. And the participants described that feeling better or stressful situations played a role in the risk of relapse. Social food situations or habit-driven smoking and drinking were given as reasons for relapses. Some of the participants mentioned that group sessions probably would have made it easier to maintain cessation because then they would become part of a new social group. These quotes illustrate the social food situations. The one that said, "But then I started to feel really, in fact, really normal again. So I started to smoke because I was able to start working more," right? And the habit-driven, situation, and the social food situation is the other one. There was a man said that it could be to a Sunday lunch with a family. It could be with close friends, especially if you're on holiday with friends, right? It's nice with some rosé wine or a barbecue. And I haven't cut down on situations, but I've cut down on how much I drink in those situations. He switched the alcohol to sparkling water. So in conclusion, the smoking and alcohol cessation intervention was well received by the participants, and cancer surgery served as a kind of refuge and was a useful cue for motivating patients to quit smoking and to reconsider the consequences of risky drinking. It also showed that returning to everyday life and recovering from surgery made it difficult to stay abstinent. Results from the randomized controlled trial shows that the quit rate after 6 weeks was 51% in the intervention group compared to 27% in the control. And after 3 months, we have 37% still being abstinent in the intervention group compared to 29% in the control group. So this supports the data from the interview study that people did find it difficult to stay abstinent when the intervention ended. So thank you. That was the word from me. And then Rie will take over. Tack så mycket, Susanne. Ursäkta att jag presenterar er på svenska, men jag tror att ni är bättre på svenska än jag skulle vara på danska. Vi ska då höra Rie Raffing. Hon har akademiska examina i sådana saker som antropologi och psykologi. Och hon har tittat särskilt på interventioner vid alkoholbruk och patient- och vårdpersonals upplevelser. I Skåne, tror jag. Det är rätt. Ja, varsågod igen. Tack så mycket och tack så mycket att jag fick komma hit här och presentera. Jag vill göra min presentation på engelska. Jag hoppas det går bra. As you said, my name is Rie Raffing. I'm an anthropologist and I'm also working as a technical consultant at the Clinical Health Promotion Center in Malmö. What I'm going to share with you here today are some of the results of a report we did for Socialstyrelsen in 2014. And here we investigated patient and staff perspectives on health promotion in healthcare with a special focus on national guidelines for health promoting methods. And the report looked at several risk factors such as alcohol, smoking, inactivity and nutrition. But today I will present results mainly about alcohol, but also about all risk factors. So, well, let's start and look at what we're going to talk about today. We will start by looking at why, who, and how this study was conducted. Then we will look at some relevant background information on attitudes to alcohol and health promoting counseling.
When I talk of health promoting counseling, I here refer to the brief advice, to counseling and advanced counseling, the three levels that Socialstyrelsen has described, but you all know and are very familiar with those, I think. Then comes the core of the presentation, the different perspectives on the intervention, which in this case is the health promoting counseling situation. And we will finish by four take home messages. So why is this relevant to identify the different perspectives on alcohol intervention? As Hanne Tynesen has mentioned last time, alcohol has a great influence on the development of surgical complications. And when patients come into contact with the healthcare staff, it's often a golden opportunity to help them improve their lifestyle. But we know very little about the patients and the staff's views on the content and the delivery of this intervention. And if they're very different, they risk misunderstanding each other, and this might jeopardize the opportunity for lifestyle change. What did we do? We recruited patients from primary care and from hospitals in the Skåne region. And for a survey, we recruited 246 adult patients who had had a registered health counseling. And these patients represented a variety of specialties. For semi-structured interviews, we recruited 39 patients and 36 staff who represented different clinical backgrounds, but they were all responsible for the health promoting counseling in their clinics. And now to some relevant information about alcohol and health counseling. We asked the patients to which degree they found it acceptable to talk about alcohol, regardless of the reason of getting in contact with healthcare staff. And on a VAS scale from 0 to 100, where 0 was not at all acceptable and 100 were completely acceptable, the median was 89. We also found that only 50% of the patients with a risk consumption of alcohol were offered health promoting counseling. And surprisingly, that 19 who did not have a risk consumption were offered health-promoting counseling on alcohol. Of the self-reported perspectives on lifestyle change, 36 reported that they were already healthy at the counseling. But it's worth noticing that 42% of the data is missing here. 19.9% of the counselings concerned alcohol, but only a few of the patients could specify the content. And here it's worth noticing that 1.6% reported that setting up an aim to change was part of that counseling. It's typically done in the counseling level and not in the brief advice level. But if we look at what the patient actually wanted, then 33 wanted the counseling level. We will now move on to look specifically at the patients and staff perspectives on similar issues related to the content and delivery of health counseling. Here, I will talk about bemötande. I couldn't really find a very good English translation, so I've translated it with a good meeting, but it's not the best translation I know, but we're talking about bemötande here. So we asked about what is the good meeting, the patients and the staff. And as you can see from the themes in the quotes here, they have quite common perspectives, actually. They want something about seeing the whole human being and being empathetic and non-judgmental. So here they quite agreed. And we asked them about which factors were supporting good health counseling. And here they have some different views. Patients, they both wanted counseling where staff, they worked evidence-based, consulted others, where they were structured and they made sure that the patients understood and they wanted follow-up, but they also focused on the relation, such as openness and honesty, and that the staff would see the human being and take time to listen. The staff focused on creating confidence and permission with the patient, but they also brought up factors such as management support and environment. Then we asked them which factors they thought would hinder good health counseling. And here the patients and staff also have very different perspectives. Patients mention mainly emotional factors such as unwillingness and disinterest, where staff mention organizational factors such as missing support from management, lack of time,
and they also talk about the compensation system. Well, how about supporting staff attitudes then? Here, patients and staff have somewhat similar perspectives. The patient's perspective is well condensed when the staff says that a supporting staff attitude is a genuine interest for patients. Still here, there are a few important nuances. Patients, again, they express the importance of the staff to be knowledgeable and to be able to explain things. This is not expressed by the staff. The staff want to help patients if they really want it. That's another interesting thing. How about hindering staff attitudes? Here, the patients and the staff have completely different perspectives on what staff attitudes that might hinder a good health conversation. The patients focus on the negative emotional and social attitudes from the staff, and the staff think it's a hinder if they themselves see it as somebody else's responsibility, or if they live unhealthy themselves, or if they are too enthusiastic. Then we asked about, to sum up, what are the criteria for a good meeting, a proper mötande? And here they were also quite of the same opinion, as you can see. So to conclude, the patients, they wanted staff to be well-educated, whereas staff could focus, they focused a little bit more on creating a confident relation and to getting the patient's permission. And patients, they find negative emotional and social attitude with staff a hinder to a good health-promoting counseling and not surrounding organizational issues that the staff mentions. So the take-home messages from me here today, patients actually find it acceptable to talk with healthcare staff about alcohol, no matter what the situation. And not all patients who need an intervention, they get one. And some get it even though they don't need it. Patients were generally not offered the type of intervention that they found most relevant. And lastly, patients and staff, they share some perspectives on health promoting counseling, but disagree on important issues such as what are the hindering factors and what about the staff attitudes. Thank you very much. Okay, tack så mycket. Mycket effektiv genomgång på kort tid. Frågor, Malin? Något från chatten? Jag kan inte se några frågor i chatten just nu. Okej. Okay. Det var väldigt tydligt då vad alla gör. Mm. Okej. Okay. Är alla kategorier lika duktiga på det här? Har ni tittat på varifrån informationen kommer? Are the difference in where you get your interview or your support from a doctor or a nurse or any other category? Have you looked into that or? We didn't look into that in our survey, but perhaps you did, Susanne. No, we did not. But what we could see in general is that there was a lot of hesitation among the healthcare professionals that. I think that's interesting what Ries shows, that most of the factors they mention that hinder the intervention are factors outside themselves. It's not their own attitude. And that's actually what we experienced too, that the healthcare professional found that it was, we couldn't tell the patient to stop smoking and drinking now. They had the cancer diagnosis, they were undergoing major surgery. So that would not be appropriate to do. So actually, I think that we had to discuss the attitudes of the healthcare professionals more than the patients, because patients are really interested in the support to lifestyle changes. Jag har en fråga. Är det okej? Sure. Jag undrar, för att ibland hör man ju att de som redan upplever sig ha hälsosamma levnadsvanor, de är liksom mer positiva att diskutera levnadsvanor med oss i vården jämfört med om man inte anser att man har liksom bra levnadsvanor. Såg ni någon skillnad i det? För här är det ju liksom ganska, folk är ganska positiva att prata alkohol med sin vårdgivare, men såg ni någon skillnad där beroende på om man själv drack mycket alkohol eller hur man såg på sina egna levnadsvanor? I didn't quite understand the last thing, but what you mentioned, yeah.
we had the patients that are interested. Yeah, because sometimes we have had the information that if you consider yourself having good habits, then you are more interested and willing to talk with the caregiver about their lifestyle. But if you don't have so good habits, then you are not so positive. Did you see anything in that in your materials? I did that in the randomized control trial because about half of the patients declined participation. And actually, some of them were very reflective. So they were discussing with themselves if they believed they were able to change their lifestyle regarding smoking and alcohol cessation. And if they came to the conclusion, no, I will not be able to do that, then they declined to participate. I mean, if we look at the qualitative study, then we only have patients included that thought that the intervention was a positive thing and a good support for them. We had almost half of the patients. We had to screen 250 patients, I think, and then 104 patients accepted participation in the study. Yes, that's well known. Okay. Någon mer fråga? En kort fråga, om det finns någon mer. Okej, okay, om inte så tar vi nu en paus, en bensträckare. Klockan är 16.41 och vi startar på nytt 16.46. Okej, okay. Jaha, välkomna tillbaka. Då ska vi få höra Malin Skogström som är allmänläkare och enhetschef för Kunskapscentrum för levnadsvanor i Region Skåne. Presentera vårdprogram Skåne tillsammans med Johanna Jaran som är fysioterapeut och projektledare på samma plats. Och Elisabeth Risberg som är sjuksköterska och sakkunnig vid samma enhet. Varsågod Malin. Det stämmer bra det. Tack så mycket Roger för introduktionen. Vi sitter här i Region Skåne. Det har precis börjat snöa utanför fönstret så vi är lite lyriska. Så där som man blir i Skåne när det blir lite vitt på marken. Jag ska be mina kollegor bara hoppa in lite här från sidan så de säger hej redan nu. Hallå. Hej hej. Vi har fått möjlighet att berätta lite om vår nya regionala riktlinje för rök- och alkoholfri operation. Vi ska prata om ett projekt mellan Ortopedens hus och hälsoenheten där man har samverkat för en säkrare operation. Och sen går vi liksom ner på golvet i praktiken. Hur pratar vi med våra patienter om alkoholfri operation? Och vi hjälps åt lite med de här olika delarna. Men för att ni ska förstå lite hur vi hänger ihop. Vi har alla tre två stycken arbetsplatser. Dels är vi på Kunskapscentrum för levnadsvanor och sjukdomsprevention här i Region Skåne. Där har vi ett regionalt uppdrag att få in levnadsvanor i rutinen för all hälso- och sjukvård i den verksamhet som bedrivs. Och sen jobbar vi på hälsoenheten också som är en klinisk levnadsvanemottagning men som ibland driver en del projekt. Och jag är då som Roger sa enhetschef på Kunskapscentrum och jobbar som allmänläkare på hälsoenheten. Och Johanna jobbar som strateg för levnadsvanor inför operation på Kunskapscentrum och som projektledare och fysioterapeut på hälsoenheten. Och sen har vi Elisabeth som är sakkunnig tobak och alkohol på Kunskapscentrum och alkohol- och tobakssköterska på hälsoenheten. Man märker när man tar sig an olika implementeringar eller projekt, nya arbetssätt, så är det en enorm fördel att man sitter med fötterna lite i olika verksamheter för att få ihop det här strategiska, närmare det kliniska. Och vi ska försöka ta er igenom detta. Och det vi ska börja med är vår regionala riktlinje för rök- och alkoholfri operation. Fokus för dagen är ju just alkohol, så att det är liksom de bitarna som vi har lyft ut i denna. Grunden till att vi ville ta fram en regional riktlinje, det var för att få ökat tryck i implementeringen här i Region Skåne. För som vi alla vet så har ju alkoholfri operation betydelse för operationsresultatet. Som ni har sett innan också, nationella riktlinjer lyfter levnadsvanor inför operation som en grupp som vi ska prioritera. Och som ni hörde Pelle Gustafsson benämna väldigt bra vid förra webbinariet så har vi också det här med patientlagen. Det är ju faktiskt så att hälso- och sjukvården har faktiskt en skyldighet att informera alla patienter om metoder för att förebygga sjukdom eller skada. Jag tänker att det här hänger väldigt mycket ihop med det man kan förebygga genom att arbeta med levnadsvanorna
i samband med operation, både inför, under och efter. Och det handlar också om patientsäkerhet och jämlikhetsperspektiv. Det har ni också hört tidigare under de här webbinarierna. Men det här är liksom bakgrunden till det arbetet vi har gjort här. Den här bilden kommer jag inte beröra så mycket, för jag tycker att både Sven och Hanna har gått in på detta väldigt väl. Men det är liksom detta vi har haft i åtanke när vi har tagit fram både vårdprogram och riktlinjer. Vi vill ju såklart minska riskerna för komplikationer i samband med operation. Vår rekommendation här i Skåne har blivit alkoholuppehåll 4 veckor före operation. Och det är den allmänna rekommendationen. Till grund har vi ett vårdprogram som vi uppdaterade när nya nationella riktlinjer kom. Och det var färdigt i januari 2020, så det är inte så länge sedan vi skrev det. Där har vi lyft ut levnadsvanor inför operation som en särskild del. För vi vet ju att många som arbetar kliniskt, man vill inte läsa för mycket utan man vill ha det samlat. Så att det är en egen del i det dokumentet. Vi har goda erfarenheter av att när man gör vårdprogram, att även lyfta ut viktiga delar i kortversioner som är kliniskt användbara, lätta att ha i fickan eller på skrivbordet. Och det har vi även gjort för detta. Så vi har en kortversion vad gäller levnadsvanor inför operation som då är utlyft ur själva vårdprogrammet. Vi jobbar också en del med hälsodeklarationer. Nu ska faktiskt Johanna få säga några ord om. Ja, det här är ju den digitala hälsodeklarationen som Sverige har tagit fram. Det som vi tycker är viktigt med den här är ju att den lyfter alla 4 levnadsvanor och inte bara rökning då inför operation. Och det vi har sett, det är ju att den kanske inte används i den utsträckning som vi hade önskat ännu här i Skåne. Och det vi har fått i uppdrag nu, det är att vi också ska faktiskt använda exakt samma frågor i den analoga hälsodeklarationen. Så att, och det viktiga här då är ju att faktiskt frågorna kring alkohol till exempel kommer lyftas för alla patienter och inte bara de då som fyller i den här digitala hälsodeklarationen. För det är ungefär bara 30% just nu som fyller i den då. Så det är någonting som vi kommer jobba med under december och vi hoppas att vi kommer vara klara innan nyår med den analoga hälsodeklarationen. Det vi också har tagit fram är ju då patientinformation som ser ut så här. Den är översatt till engelska, dari, somaliska och arabiska också. Och finns tillgänglig på vårt intranät. Den regionala riktlinjen, tanken med den var ju då att få det här ökade trycket i implementeringen. Och det har tagit lite tid faktiskt att ta fram den här riktlinjen. Vi har hållit på nästan drygt ett år. Vi började med att skapa en arbetsgrupp för det här arbetet där vi alla 3 sitter med och några av våra kollegor. Vi skrev ett utkast, skickade iväg på remissyttrande till opererande specialiteter. De som skriver riktlinjer för primärvården till exempel. Den har varit hos juristerna, den har varit hos etiska rådet. Vi fick tillbaka, kompletterade, justerade. Och den är ju då precis nyligen godkänd och publicerad. Och det blev den 16 november. Och vi är väldigt, väldigt glada för detta. Därför att nu kan vi jobba utifrån uppdraget att implementera den här riktlinjen. Det som jag tycker jag vill lyfta i riktlinjen. Det är ju det här med ett regiongemensamt förfarande. Och det har ju nämnts tidigare. Men jag tänker att det ska inte vara någon skillnad om man opereras i Ystad eller i Malmö. Det ska vara samma förfarande var man än vänder sig. Det ska vara en jämlik vård. Den tar också upp fördelning av ansvar på ett väldigt bra sätt. Och det ska vi titta lite på i nästa bild sen. Även lokala tillämpningar. Den här beskriver ju vad som ska göras. Vad patienter ska få för information. Vilka råd som ska ges. Vilka åtgärder som är aktuella. Men det ger ju också utrymme för lokala tillämpningar. En del opererande mottagningar har till exempel en tobakssköterska. Då kan rökavvänjningen ske där. Andra vänder sig till primärvården och då går en remiss dit. Så att det finns utrymme för att hitta egna arbetssätt utifrån den struktur och de förutsättningar som man har. Och det är ju så att det viktigaste i detta, det är ju att uppmärksamma, identifiera när vi har någon som konsumerar för mycket alkohol och har en operation framför sig. Det handlar om att informera om de rekommendationer som föreligger och faktiskt om det patienten kan göra själv för att minska sina risker. Och att då erbjuda stöd och behandling och se till att det verkligen blir av.
När det gäller ansvarsfördelningen så är den uppdelad i 4 delar. Det handlar om primärvårdens ansvar, specialistvårdens ansvar, alkoholbehandlarens ansvar och patientens ansvar. Om vi tittar på primärvården först, och jag kan känna lite som allmänläkare att vi var väldigt duktiga för 15 år sedan här i Skåne att ange rökvanor i remiss till specialistvården. Och sen tycker jag att det har liksom successivt blivit lite mindre av den varan, och nu är tanken att verkligen väcka liv i detta. Så att om man från primärvården skickar en remiss till specialistvården för ställningstagande, det behöver inte vara att man tror att det verkligen blir en operation, men bara att det är ställningstagande som man skickar iväg patienten för, så ska det i remissen framgå rök- och alkoholvanor, vilken behandling som har erbjudits och kanske även påbörjats. Gärna också uppmana patienterna att fylla i den här digitala hälsodeklarationen via 1177. Så det är liksom primärvårdens första del i det här, och där försöker vi jobba. Vi har ett nytt journalsystem på väg in i Skåne, Millennium, och där försöker vi göra det här så smidigt som möjligt utifrån de möjligheterna som journalsystemet ger. För det ska ju vara lätt att göra rätt. Det är lite det som är finessen för vårdpersonal på golvet. Specialistvården har också sitt ansvar. De har också ansvar att tillfråga patienter om rök- och alkoholvanor, informera om komplikationsrisk och den riskreduktion som faktiskt kan uppnås genom att vara helt alkoholfri inför sin operation. Och man ska också initiera stöd och behandling. Och här blir det ju precis det här att antingen har man någon på mottagningen som kan arbeta med detta, eller så ska man veta exakt var remissen ska skickas så att man har en tydlig struktur. Vi har även lyft alkoholbehandlarens ansvar, och vi anser väldigt tydligt att de här patienterna är ju prioriterade. Det är inte så att man alltid har jättelång tid på sig för en operation. Och här har vi skrivit att alkoholbehandlaren om möjligt ska kalla patienten inom 2 veckor från det att remissen kommer fram. Och det är också alkoholbehandlaren som ansvarar för behandling, uppföljning och även återkoppling då till opererande enhet som har skickat remissen från början. Och sen lyfter vi också patienten, för det är ju så, har också framkommit tidigare, patienten har också ett stort ansvar i detta. Att aktivt delta i sin behandling och faktiskt påverka sin operation. Och det här är ju inget konstigt för våra patienter. Tvärtom så tycker jag att många patienter uppskattar att faktiskt veta vad de kan göra själv för att påverka. Och det är ju också det här window of opportunity. Det gäller att passa på när man har någonting att jobba för, som en operation till exempel. Vad gäller vår implementering, så har vi försökt tänka från lite olika vinklar, att alla verksamheter har olika förutsättningar, och både primärvård och specialistvård behöver ju känna till den här riktlinjen. Vi har påbörjat en checklista som börjar bli färdig, och vi har ganska bra erfarenhet av att arbeta med checklistor i olika implementeringar. Att någonstans tydliggöra vad är det för kompetens, vad är det för struktur, vad finns det för material, vad är ett gott exempel på detta. Och allt det har vi listat ner, och det har ni sett till höger. Vi har också gjort en PowerPoint-presentation om själva riktlinjen, där vi ska läsa in en röst till bilderna för att kunna lägga upp och låta verksamheterna se när de har tid, till exempel under en arbetsplatsträff. Vi har inspelade föreläsningar. Vi höll en ST-utbildning digitalt nu i höstas, och då har Hanne ett fint avsnitt om evidens. Johanna har ett fint avsnitt om flödet mellan opererande specialiteter och levnadsvanemottagning. Och också i praktiken med patienten, lite som det vi drar idag. Men vi har det inspelat och det är tillgängligt, så det känns bra att kunna presentera. Vi har också ett nyhetsbrev just nu som ska ut senaste Lucia, det ni ser till höger. Vi samlar all information vi kan hitta, vi har intervjuat Hanne Tönnesen, vi visar goda exempel och struktur för hur man kan arbeta med levnadsvanor inför operation. Vi synliggör material för medarbetare och patienter. Vi har också lagt upp utbildningstillfällen i vår, 3 stycken, 1 timme långa, som är identiska. Och där kan man då som medarbetare anmäla sig. Vi kommer att hålla korta föreläsningar, men framförallt lägga tid på att titta på struktur och dialog för detta arbete. Intranätsnyhet, vi kommer också gärna ut till arbetsplatsträffar för de som vill det. Och uppföljning håller vi på att skissa på också. Så att det är mycket på gång kring den här regionala riktlinjen. Men jätteroligt tycker jag, och bra för skåningarna. Nu ska jag lämna över till Johanna. Vi byter lite plats här. Ska se.
Ja, jag ska berätta lite grann för er om det här projektet då som pågår mellan Ortopeden Malmö Lund och Hälsonheten. Det är ju ett samverkansprojekt för en säkrare operation. Och det handlar ju om detta. Socialstyrelsens nya riktlinjer som kom ut 2018, där de lyfter just det här ökade fokuset på personer som ska opereras. Och vi både på Ortopeden Malmö Lund och här på Hälsonheten såg att det här arbetet kanske hade, jag ska inte säga att det på något sätt hade försämrats, men vi såg att remissflödet hade blivit lite sämre till Hälsonheten, och vi kände liksom att vi behövde göra ett gemensamt omtag inom det här området, och därför så startade vi upp det här samarbetet då. Och det var februari 19 som det startade. Och syftet då, det är ju att vi ska ha en gemensam rutin kan man säga för insatser då till vuxna som ska opereras på Ortopeden Malmö Lund, och vi förtydliga den här ansvarsfördelningen också mellan verksamheterna och mellan vårdgivare och patient. Och ett syfte var ju också att förbättra omhändertagandet för våra patienter och erbjuda dem stöd och behandling såklart. Och det här med att patienterna faktiskt ska tillfrågas om deras levnadsvanor inför operation, att vi i vården ska uppmärksamma ohälsosamma levnadsvanor i samband med operation. Det var ju också ett syfte att liksom få igång det här arbetet då. Och rutinen, det handlade ju om att vi ska bli bättre på att identifiera patienten, informera om komplikationsriskerna som föreligger, men också informera om vinsterna som kan uppnås om man har ett alkoholuppehåll eller ett rökuppehåll då inför sin operation. Information om rekommendationerna, och det är ju de här veckorna då som vi har satt med uppehållet just när det gäller alkohol och tobaken. Och också vid behov erbjuda då stöd och behandling på Hälsonheten. Alternativt då på patientens listade vårdcentral. Och Hälsonheten, för er som inte riktigt känner till den, det är ju den här levnadsvanemottagningen som Malin nämnde innan då, där vi jobbar med alla fyra levnadsvanor. Och ett av de stora uppdragen som Hälsonheten har, det är ju faktiskt att jobba med operationspatienter. Målet då med det här samarbetsprojektet, det var ju att fler patienter skulle identifieras. Att fler patienter ska få information om hur rökning och alkohol påverkar komplikationsrisken i samband med operation. Och att fler patienter ska erbjuda stöd och behandling. Målet var också att vi skulle få upp det här remissflödet till Hälsonheten som vi såg hade minskat. Och vi ville också ha ett bättre samarbete mellan våra verksamheter eftersom det har varit väldigt bra under många år. Hur gjorde vi då när vi skulle genomföra detta? Jo, vi skapade en skriftlig rutin och en struktur för det här arbetet, och det dokumenterades. Vi var flera stycken som arbetade med detta, men jag var då processledare för det här. Men det var flera kollegor inblandade, både från Hälsonheten och från Ortopeden. En lathund tog också fram, och det är en kort version kan man säga av den här skriftliga rutinen. Och det är lite det här som vi också har tagit fram nu på den regionala riktlinjen. Det här lite mer hands-on på golvet. Vad är det vi ska göra om vi har en patient som har ett riskbruk av alkohol? Och då är det ett tydligt flödesschema här som är dokumenterat som vårdgivarna kan följa. En stor utbildningsinsats genomfördes också kring evidens och kring den här arbetsrutinen, och också kring hur man håller samtalet med patienten. Och det var ju då både läkarna som fick ta del av den här utbildningen, men även annan mottagningspersonal och också all rehabpersonal faktiskt på ortopeden då. Vi har tagit fram patientmaterial, det är den här broschyren som Malin visade tidigare. Som finns, men vi gjorde också posters till väntrum och till mottagningsrum så att både patienterna och vårdgivarna skulle bli lite uppmärksamma och komma ihåg de här frågorna då inför operation. Vi tog också fram en snabbremiss som vi använde faktiskt för alla opererande enheter där man snabbt kan skriva patientens namn, personnummer och kryssa i den levnadsvanan som man behöver stöd med inför operation.
Det som har varit spännande i det här arbetet är också att vi har tagit in patientrepresentanter och de har faktiskt fått tycka till en om arbetet. Det har varit 4 patienter med som har uttryckt lite grann att vi kanske, vi tänker ju mycket i våra flöden hela tiden och vad som är bra för oss i vården, medan de kanske har lyft andra saker och önskemål. Så det har varit oerhört, oerhört värdefullt att ha med de patienterna. Bland annat så önskade de att vi skulle ha ett gemensamt informationsmöte kan man säga inför operation, och där de ville ha information om alla 4 levnadsvanor. Så det började vi faktiskt att prova och testa här på hälsoenheten. Men sen så kom ju covid-19 och då fick vi liksom avbryta det. Men vi har planer på att starta upp det igen. Informationsträffar om alla 4 levnadsvanor inför operation helt enkelt. Som faktiskt var någonting som de lyfte och de hade önskemål om. Och jag då som processledare har ju regelbundet rapporterat till ledningsgrupp både hälsoenhet och ortopeden. Liksom för att liksom förankra och veta vad vi är på gång i det här arbetet då. Utvärdering är ju jätteviktigt och det vi har tittat på i det här projektet är ju remissflödet då till hälsoenheten, och vi har också gjort en webbenkät, en nulägesanalys där medarbetarna har fått beskriva hur de upplever att arbetet fungerar just nu, och sen har vi då gjort en uppföljning också under hösten här. Och vi har också gjort en journalgranskning och då har det ju varit 50 patienter då som har varit med. Gånger 2, både under januari mars 19 och januari mars 20 då, så har vi tittat på en hel del patienter. Remissflödet till hälsoenheten har ju ökat markant, mer än fördubblats under den här projekttiden. Webbenkäten analyserar vi just nu, så där har vi inte riktigt sett resultatet av än. Journalgranskningen visar ju att vi fortsatt har ganska så stor utmaning när det gäller att uppmärksamma ohälsosamma levnadsvanor faktiskt hos våra patienter. Vi är heller inte jätteduktiga på att dokumentera att vi ställer de här frågorna, för vi tror att de ställs eftersom vi ser att det är så många patienter som faktiskt kommer på remiss till hälsoenheten. Men vi kan inte se det i journalgranskningen. KVO-koderna glöms också bort att registreras, har vi märkt i den här journalgranskningen. Men som sagt, vi har inte riktigt gjort den fulla totala utvärderingen än, men vi jobbar på det nu också. Framgångsfaktorer i det här projektet, det tror vi är det här att det är väldigt förankrat i ledningsgrupp, men det är också förankrat i professionen, och då menar jag läkargruppen, men jag menar också de andra vårdkategorierna, för faktiskt är det så att vi upplever ett enormt engagemang från vårdgivarna. Vi upplever att den här frågan faktiskt är prioriterad. Vi har ju haft den här enorma säger jag, men det är faktiskt väldigt många utbildningsinsatser på ortopeden både Malmö och Lund, och alla är väldigt positiva till det här arbetet. De uttrycker bland annat att den här snabba remissvägen, att man lätt kan få hjälp och stöd för sina patienter, är väldigt positiv. Och sen är det ju att vi följer arbetet. Det är ju alltid viktigt att kunna visa hur det går. Utmaningarna, det är ju fortfarande, vi vet inte riktigt hur många det är som faktiskt ställer de här frågorna till sina patienter om identifieringen av patienten faktiskt sker på det sättet som vi önskar. Många uttrycker att det finns en tidspress, att man inte hinner göra detta under sitt mottagningsbesök. Man önskar att ledningen ska skapa bättre förutsättningar. Sen är det så att många byter arbetsplats och rutinen kanske inte har satt sig hos alla. Ja, det är ju utmaningen just det här med att vi inte ser riktigt då liksom hur många det är som lyfter de här frågorna. Sen har vi ju covid-19 som har ställt till det under det här 2020 då, när många, speciellt på ortopeden, har ställts om till annan vård då, covid-19-vård. Så då har det ju gått ner lite både med remissflöde och så. Men min förhoppning är ju att det här projektet kan inspirera andra verksamheter, både inom specialistvård och primärvård,
till att våga liksom ta tag i de här frågorna och styra upp och strukturera upp ett eget arbetssätt kan man säga inom det här området. Och eftersom vi nu ska implementera och jobba med implementering för riktlinjen så kan man ju snegla lite på det här projektet om man skulle önska det, speciellt här i Skåne då i så fall. Men nu ska vi lyssna på det allra, allra viktigaste tycker jag. Det är ju faktiskt samtalet med patienten och hur vi ska hålla ett bra samtal om de här frågorna med våra patienter. Och det är Elisabeth som ska prata om det. Varsågod. Då så. Rökfri operation, det är ju någonting som vi har hållit på i många regioner och har bra flöden och struktur på. Jag brukar säga det att det är lättare för folk att sluta röka. Eller det är lättare för folk att sluta dricka alkohol än att få dem att sluta röka. Och här ser man om man tittar på rökningen där alla är beroende och sen jämför med alkoholen. Så är det faktiskt så att det många gånger faktiskt mycket enklare. Och många är ju inte beroende. Men det är också viktigt att vi ger stöd till de som behöver. Sven Bolin pratade ju om detta med varför vi ska bry oss om även låg konsumtion. Och här tycker jag också det är viktigt att vi har en generell rekommendation. För att det är så att uppgiven konsumtion, det tar lite tid. Många av mina patienter eller vid andra besöket dricker betydligt mer än vad de gjorde vid första. Har vi gjort en mall för att uppmärksamma alkoholbruk in på operation. Som man kan använda då i det praktiska arbetet. Och det här också att ställa frågor med, är viktigt. Och att erbjuda stöd. Och vi ska nu lite praktiskt visa hur detta kan gå till. På hälsoenheten i Malmö en helt vanlig dag. Johanna. Hej. Du har ju nu slutat röka inför din operation. Så himla bra. Ja, men det känns bra att jag har lyckats med det. Ja, jag har nu en annan fråga. Dricker du alkohol? Ja, men det gör jag. Ja. En vanlig vecka, hur många gånger dricker du alkohol? Ja, men jag kanske dricker, men jag dricker ju till helgen sådär och nu har jag ju varit hemma lite mer så nu kanske jag dricker lite grann under veckorna också. Men det blir väl någonstans sådär 4-5 glas kanske på lördagen i alla fall och kanske någon gång mer under veckan. Nu undrar du kanske lite varför jag frågar om detta. Känner du till hur din alkoholkonsumtion kan påverka ditt operationsresultat? Nej, det visste jag inte. Har det betydelse? Ja, det är faktiskt lite på samma sätt som rökningen. Så är det en ökad risk att drabbas av komplikationer. Om du under en hel dricker 4-5 glas så är det faktiskt så att ditt immunförsvar påverkas upp till 2 veckor efter det. Oj, det hade jag ingen aning om. Gör det något om jag dricker några glas i veckan eller vad har ni för rekommendation om det här? Alltså rekommendationen är ju att man gör ett uppehåll 4 veckor innan operation. Och det är för att kroppen ska kunna återhämta sig. Okej, 4 veckor. Ja, men det ska jag nog klara faktiskt. 4 veckor kan jag nog vara alkoholfri. Tack så mycket för den här informationen. Tack. Och det är faktiskt så att många patienter är väldigt positiva när jag ger dem en adekvat information om varför de ska göra det. Så är det bara så, jaja. Men det går jag omkring. Gå hem och fixar detta. 6 veckor innan var det vid rökningen. Nu tar vi 4 veckor innan med alkoholen. Men det är ju så, har man ett riskbruk så kan man ju behöva mer stöd. Och då har ju Socialstyrelsen rekommendationer med det rådgivande samtalet. Och när jag träffar patienter som dricker lite mer och de har lite längre fram i tiden och ska operera så ibland kan man ju jobba med att de trappar ner konsumtionen. Jag följer upp dem för att höra hur det går. Men det handlar ju också om att göra en kartläggning. Varför dricker du alkohol? Och hjälpa dem att hantera suget och förändra sina vanor. Och det här kan man ju då med ett rådgivande med uppföljning
Det är ju en utbildning som vi har här i Region Skåne på halvdag som vi kallar alkoholen fråga för vården. Och det kan man också ju starta upp i olika delar av i Sverige. Och vill man ha råd så är det att HFS temagrupp där jag är ordförande för alkohol har en standard. Så vi kommer att publicera nu efter jul där man kan gå in och titta om man vill starta upp de här utbildningarna. Så får man då vad vi kallar för alkoholbehandlare som kan ge rådgivande samtal. Och det här är ju ett väldigt bra också, man kan säga rent generellt, att man faktiskt känner på det här hur det är att göra ett alkoholstopp. Och ibland så kanske det blir så att det blir lite svårare än man hade tänkt sig. Och då kan man då få behöva mer stöd. Mm. Då tackar vi för oss. Okej, tack för det. Tiden har lidit och vi har tid för en kort fråga. Det där får ta resten med slutdiskussion. Åsa, då är det två korta frågor. Det ena är att det finns flera som undrar var materialet, man kan hitta det som ni har visat upp nu, för de tyckte det har varit så bra. Ja, alltså materialet finns ju på mycket på vår hemsida på Kunskapscentrum och på Vårdgivare Skåne. Där man kan faktiskt ladda ner en hel del material och skriva ut och så om man vill ha som inspiration kanske till sin egen region. Så, Kan du skriva länken i chatten? Det skulle vi kunna göra, ja. Absolut. Gör vi. Och sen var det en som tyckte det var svårt att se hälsodeklarationen. Och det kanske, den kanske också finns då på länken. Den finns inte där, men den finns på SMICE hemsida, Svensk Förenings, vad heter den för anestesi? Där kan ni bättre än jag. Svensk Förening för Anestesi och Intensivvård, tror jag det heter. Tack Roger, tack. Där finns den, så där kan man gå in och titta på den. Det var de frågorna. Tack. Hej, bra. Då ska vi släppa in Sven Wollin från Beroendecentrum som ska ta sig an någonting som vi tror, jag tror vi alla tycker känns lite svårt. Den beroende patienten. Hur hanterar vi det? Svårigheter och vem gör vad? Varsågod Sven. Tack för det. Då ska vi se här att jag får rätt. Jag kan väl bara säga så här så länge. Det här länken som vi annars skulle lägga i chatten, kan vi få den från Skåne och lägga på Läkaresällskapets hemsida där alla har kunnat anmäla sig tidigare? Är det okej om vi får lägga en länk där, säger Malin? Ja. Hon nickar. Ja. Ja, syns jag nu. Ja, vi ser ett mejl. Ja, aj då. Inte bilderna. Det gäller att dela rätt sida. Nu ska vi se här. Nu misslyckades jag med det. Är det med bild nu? Yes, då, nu tror jag vi har din bild 3 i blickfånget. Nu, bra. Kan du förstora bilden också så vi får... Och visningsläge. Kommer. Det är fel skärm här så det blev lite... Okej. Okay. Jag beklagar, det blir två skärmar här. Vi får nöja oss med det här. Hoppas det går bra. Jag ska prata om den alkoholberoende patienten, vem det är och vad man kan göra. För det första, det är en helt vanlig patient. Det här är ett vanligt tillstånd med alkoholberoende. Livstidsprevalensen cirka 15%. Siffror från USA visar att
30% har en alkoholdiagnos någon gång under livet. Det inkluderar då både beroende och det som tidigare kallades missbruk. Det är viktigt att påpeka också att alkoholberoende i sig, det är ingen risk, utan det är bruket av alkohol som medför risk. Vad är beroende? Vi ska inte borra djupt i det, men det är i alla fall en kriteriediagnos. Om man upplever de här olika tillstånden, minst tre av de här kriterierna, så definieras det som alkoholberoende. Lindrigt alkoholberoende är vanligast. Det är precis som de flesta andra sjukdomar, att lindriga infektioner, det är det vanliga. Svåra infektioner är ovanligt. Men vår bild, vilka ser vi i vården? Vilka alkoholberoende patienter har vi erfarenhet av? Ja, det är de svåra. Så vi har en liten felaktig bild av den anledningen. De flesta kan ändra dryckesvanor även om man har ett alkoholberoende. Prognosen är god och som vi hörde alldeles nyss, det är lättare att ändra alkoholvanor än om man är alkoholberoende än nikotinberoende. Och det här är en svensk studie faktiskt. Det finns flera studier som visar på liknande. Det är stor rörlighet alltså hos den stora gruppen alkoholberoende. Man går i beroende, man går ur beroende. Varför talar man inte? Varför drar man sig för att berätta om hur man dricker? Ja, skam. Först och främst. Men inte också jätteviktigt. Man är rädd. Och man är med rätta rädd för ett nedlåtande bemötande. Det betraktas som en moralisk svaghet. Patienten har okunskap om behandlingen. Och än värre, vården har väldigt dålig kunskap om behandling. Patienten har med rätta föreställningen igen här att vården kan inte hjälpa. Och då drar man sig naturligtvis. Några tips. Det här till vänster har vi ord som kan upplevas stigmatiska. Undvik de orden i oträngt mål. Vi ska inte upptäcka alkoholproblem. Vem vill bli upptäckt för det man skäms för? Det är klart att patienten förnekar, men det är väl en väldigt klok reaktion av patienten eftersom man förväntar sig att inte få hjälp och bli dåligt bemött. Istället, använd diagnoser om vi kan, om det är relevant. Termen riskbruk kan vi alltid använda. Om patienten dricker över en viss mängd. Och vi ska uppmärksamma alkoholens roll. Framförallt ska patienten själv uppmärksamma alkoholens roll. Alkoholproblem kan vi alltid säga. Vi kan gärna prata i termer av, istället för att dricka för mycket, onödiga glas. Dricka bättre. Och den patient som uppger att de inte dricker så mycket, men vi ser ändå höga prover och så vidare. Ja, kanske är den mer känslig för alkohol. Den reagerar kraftigare på alkohol. Eller kanske dricker mer än den vill uppge. Det är inte det viktiga. Utan vi får möta den patienten där den är. Den tycks vara på något vis mer känslig för alkohol. Okej, del två. Vem gör vad? I princip är det här patienten själv, primärvården, opererande enheten och en beroendemottagning. Och så kan det finnas livsstilsmottagningar och andra fina saker som i Skåne. Några ord om det här. För det första, patienten själv. Det finns mycket patienten kan göra själv. Det finns mycket skriftligt material. Det finns mycket på internet man kan söka upp. Och det finns alkohollinjen som har ett
uttalat uppdrag att stödja patienter som vill förändra sin konsumtion inför en operation. Primärvården, vilken roll har de? Ja, det här visar från viss nu, men det är likartat i större delen av landet. Det är likartade nationella riktlinjer. Det är behandling med läkemedel. Och liksom alla läkemedel som sätts in så ska de följas upp och utvärderas. Och man kan använda sig av 15-metoden som bland annat innehåller en manualbaserad kort KBT-behandling. Jag ska nämna lite om 15-metoden strax. Sjuksköterskor, kuratorer, psykologer, alkoholterapeuter. Vad kan de göra i primärvården? Jo, samtalsstöd. Strukturerade kontakter för medicinering. Och naturligtvis psykologer och andra kan ge psykologisk terapi, samtal. När ska man remittera till beroendeklinik? I princip om man inte lyckas i primärvården. Eller om det är en psykiatriskt komplicerad situation där man måste ta hänsyn till flera andra diagnoser för att lyckas. Men inte okomplicerad alkoholberoende. Läkemedel är lättanvända. Undantaget är väl Antabus, disulfiram, som är mest bekant med, som används mest. Det är det svåraste, det är det enda som kan ha allvarliga biverkningar i princip. Både acamprosat, campral och naltrexon, de kan ha biverkningar men inga allvarliga och de är lätt använda. Femtonmetoden. Utbilda vården. I princip innehåller det 15 ungefär 15 verktyg, 15 olika strategier man kan använda för att uppmärksamma, för att om det behövs ta reda på mer om patientens alkoholsituation och för behandling. Det kan man läsa om på Riddargatan 1 hemsida. Min sista bild, det är den här. Att en kunnig patient fattar kloka val. Till exempel, min operation kan påverkas av alkohol, som rollspelet visade så snyggt nyss. Jag kan själv göra något för att minska riskerna. Eller om man har lite allvarliga problem, patienter tycks kunna det här med alkohol, kanske de kan hjälpa mig. Det här tror jag är grunden. Det är grunden i en patientfokuserad vård. Jag vill dock avsluta med att säga att det som finns evidens för idag, det enda som gjort studier på, det är just det här med den intensiva interventionen. Men det har då rört sig om den här patientgruppen i toppen av pyramiden som har haft svåra besvär. Och där har man använt intensiv intervention under 4 veckor med utbildning, återfallsprevention och antabusstöd. Evidensen finns där. Men det här är grunden för patientcentrerad vård och bör vara grunden för att gå vidare och göra mer studier på också. Då var jag klar. Beklagar att mina skärmar blandades ihop här. Det blev inte så snyggt. Har vi några frågor? Okej. Okay. Har du bevakat det här? Vi ser vem det som bevakade. Det är Åsa som bevakade. Chatten. Det har inte kommit några frågor, däremot alla länkar då från Region Skåne, och då lägger jag också in våra från Stockholm. Så att
Det finns massa länkar. Men ingen fråga. Okej, det var helt tydligt väldigt klart det här då. Men det vi kan förstå, tycker jag, Sven, det är att det du pratar om är att det finns mycket mer förhoppning att vi faktiskt ska lyckas än om jag skulle gå tillbaka till den utbildning jag själv fick en gång i tiden och hur jag har då kunnat närma mig det här området. Men det låter som att möjligheten till framgång är ganska goda för alla patienter att få alkoholfri operation. Det är väl lite mitt message här, take home message, att det faktiskt är, det är inte så komplicerat. Vi behöver inte vara rädda för den alkoholberoende patienten. Det är enkelt att jobba med dem också. Okej. Okay. Är det frågor till andra som har varit med som föreläsare här? Har vi några allmänna frågor överhuvudtaget att ta upp? Okej. Okay. Jag tänker lite grann på det här med att det låter som att man skulle behöva uppdatera riktlinjerna vad gäller just det här med rådgivningsnivån, eftersom att det står rådgivande samtal nu. Mm. Frågan är vem som för den pucken vidare till Socialstyrelsen vad gäller det. Det kan ju komma från olika håll, för jag vet att de nu håller på att inventera och ser lite grann vad man bör uppdatera. Så det kan vara ett gyllene läge att komma in med den. Fast jag tycker ju, det är Elisabeth här från Skåne, alltså någonstans så är det ju inför en operation, så många som har ett riskbruk så räcker det ju med ett rådgivande samtal, tycker jag, den kliniska erfarenheten. Det är ju beroende patienterna som då kan behöva. Vi jobbar ju också med kvalificerat rådgivande samtal. Men alltså just inför en operation så är ju motivationen ännu högre många gånger. Och jag har haft patienter med svåra beroende också som passar på och ändå klarar av att göra en alkoholfri operation. Så, och precis som det är ju den här evidensen som kommer här. Det, som Hanne Tönnesson, det är ju en beroendeproblematik där man har de här intensiva. Och det är ju mer med själva också hur många gånger man träffar patienterna. Så det, ja, är min tanke i alla fall. Och i de studierna är det inte bara beroendepatienter utan det är de svåraste beroendepatienterna. Ja, precis. Det är just det. Och jag menar, jag har många med lindrigt måttligt beroende som... Absolut. Där kan vi behöva lite mer omfattande i så fall. Med riskbruk. Räcker det? Sofia Dahlin, en av åhörarna, gör en kommentar här. Att just kring rådgivningsnivå vid riskbruk av alkohol var tydligt uppe vid diskussionen vid revisionen av de nationella riktlinjerna. Så då stötte man och blötte det tydligen. Och Lilian skriver här att alla länkarna kommer läggas upp på webben eftersom att den tydligen inte syns för åhörarna av någon anledning. Okej, Pelle Gustafsson som då chefsläkare på Löv och som var med i vårt första möte den 18 november. Jag vet inte, du har ju lyssnat av dagens webbmöte här. Har du några reflektioner runt omkring det du har hört? Det var intressant. Så jag tycker det är häftigt att se vilken utveckling. Och som jag sa i inledningen på förra webbinariet också, att Sverige ligger långt fram i det här. För ett år sedan hörde jag att 30% av franska patienter som ska opereras röker. Och det finns ingen organiserad verksamhet runt detta. Det har vi faktiskt igång nu med riktigt bra resultat. Och kan vi få till något lika bra med det här så kommer det att bli precis lika bra. Och jag blir glad när jag ser och hör detta och vilka genomtänkta program och hur man arbetar och att man börjar få ordning på de här sakerna nu med att få ihop de olika delarna av vården och också att man börjar peka på att patienten kan. Och att det finns ett positivt budskap runt de här sakerna nu som inte fanns för en 5-10
år sedan. Utan då var det, ja, antingen pratade man inte alls om det eller så var det fördömande ton. Ja, jag blir glad när jag ser och hör detta. Jag tycker det är riktigt häftigt. Okej. Tack så mycket, Pelle. Jag tror att alla som varit med idag måste ta till sig det här. Och jag tackar också alla deltagare. Kan jag få avsluta med att fråga, är det okej att vi lägger allas material och en inspelning av dagens webbmöte på, som en YouTube på Läkaresällskapets hemsida? Ingen som har några invändningar, i så fall vill jag att ni mejlar in det om ni har det. Annars så kommer man att kunna se det här igen om man vill sprida budskapet. Åsa? Ja, det har kommit en kommentar. Jag håller ju reda på chatten här. Och Sven Andreasson tror jag vill ha en muntlig kommentar. Om jag har uppfattat hans meddelande rätt här. Jag vet inte om det finns utrymme för det. Vem var det? Sven Andreasson. Jaha, okej. Okay. Vem kan släppa in Sven då? Eller... Genom att unmuta sig själv kanske. Jag har unmutat mig, hörs jag nu? Nu hörs det bra. Ja, hej allihop, tack för en jättefin seminarium här. Min kommentar var det här på slutet om de beroende patienterna. Och då är min erfarenhet och även teoretiska kunskap, det är ju att beroende är ett väldigt varierande tillstånd. Så att de flesta som är beroende av alkohol, de har ju långa perioder när de inte dricker alls. Därför att de verkligen vill få stopp på sitt beteende. Och om man då träffar en vänlig, kunnig person som säger att det här kan förbättra din operationsresultat, då tar man naturligtvis till sig det. Så att det finns väldigt goda förutsättningar att förändra människors drickande i samband med kirurgi. Och att det kan ge en knuff sedan för en ny inriktning för den här personen efter operationen också. Så det här är ett golden opportunity. Tack. Okej. Tack för det infallet, Sven Andreasson, som är professor och läkare vid Riddargatan 1. Okej, då säger vi tack för idag. Även om vi skulle kunna fortsätta det här, verkar det som. Men vi har placerat den tid som vi har avsatt. Tack för idag.